övningen. Som där till exempel. Kicka till henne lite, få lite mer energi i henne. Du sen kan bromsa om det skulle behövas. Men nu vet vi inte hur vi ligger, så då jobbar vi på. Ja, jobba på. Bra, galoppera på lite igen. Få gissa om det är rätt galopp eller vad det är. Vän. Ytter. Ytter. Så ja. Skit i galoppen, bara jobba på. Hon får vara med nu. Rätar upp dig. Använd benen. Kommer lite till. Så ja. Så rätar upp. Rätta inte iväg här nu. Bänken. Kom in rakt här nu Ronja. Lite ben, tacka i. Tack. Jobba ut. Så ja. Tid på dig ut i hörnet nu. Ytterskänken går som en trumpinne. Rätar upp. Ja, det var tur om gnäggare. Så kommer det. Ytterskänken. Där, jag sträcker upp dig. Duktigt Riden. Härligt.